För att skapa dagens look så börjar jag med att ploppa in några helt svarta demonlinser och sedan målar jag mitt ansikte och min hals helt vit. Men eftersom att jag ville behålla min lite mer av den mänskliga hudtonen så tog jag också min vanliga foundation och applicerade över det. När jag har gjort det så pudrar jag allt med ett vitt puder och tar fram mina demon- eller besatt-tatueringar från Partykungen. Och det är helt vanliga klistra-på-tatueringar som man fäster med lite vatten. Och jag klippte ut lite olika stora bitar av tatueringen och fäste på mitt ansikte och min hals. Ni behöver inte följa precis som jag gör, utan ni kan sätta dem precis vart ni vill. När jag har gjort det så tar jag fram en svart eyeliner och fyller i den övre och nedre tårlinjen, eller vad man säger. Och sedan tar jag mitt finger och smetar ut färgen lite runt ögonen. Efter det så tog jag lite röd krämmakeup och började dutta kring mina ögon. Och sedan tog jag fram min ögonskuggspalett från NYX och tog den röda och lila skuggan och applicerade runt ögonen, munnen och näsan. Sedan för att göra det lite tydligare att jag har blivit besatt så applicerade jag latex i ett upp- och nervänt kors under ena ögat. Och när latexen har torkat så skrapade jag försiktigt upp den och fyllde i korset med en röd krämmakeup och sedan fyllde i med lite blod. För att det skulle se färskt och äckligt ut. Efter det så applicerade jag också lite blod under näsan och i mungiporna. Efter det så tog jag fram min ögonskuggspalett igen och använde en blå och lila skugga och applicerade dem över hela ansiktet och min hals. Men jag tog inte och målade hela ansiktet, jag duttade ut det så det skulle se lite ojämnt ut. Sedan avslutade jag makeupen med att ta en blå och röd vattenfärg för att försiktigt ta en tunn pensel och måla ut en del av blodådrorna för tatueringarna. Så det skulle se ut som att de var tunnare i kanterna och typ gick in tillbaka in i huden. Om det låter vettigt. Och det var allt för idag. Som vanligt kommer jag att länka allt i beskrivningen och hoppas ni gillade dagens video. Och glöm inte att prenumerera för fler videos varje vecka.